Och då kommer de här ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har jämn inledning mellan hästar mitt i banan. 4 Sahara Calais. Utifrån kommer 5 Perfect 1-8 Killer Queen Buku. Körning där framme, 8 Killer Queen Buku upp utvändigt om 4 Sahara Calais. Som behåller täten med 8 Killer Queen Buku där på utsidan. Nere i rygg på ledaren där är nummer 3 Melby Invest. 5 Perfect One finns där i andra spår. Diskvalificerade häst nummer 1 Legend Buku Niklas Hammarsrö. 3 på innerspår, 7 La Prima Stella. 500 meter på en 15,1. Lägger ner invändigt 9 Older Than Bran. Som är 4 på innerspår, sist i fältet nummer 10 Starstruck. Har framför sig tredje ytter nummer 2 Love. Fyra Sahara Calais med 8 Killer Queen Buku på utsidan. Bakom de här nummer 5 Perfect One. Som finns som tvåa i andra spår när vi nu är uppe för att passera 1000 meter i rygg på ledaren 3 Melby Invest. Varvet på en 18,5. Strax ut på slutrundan 4 Sahara Calais med 8 Killer Queen Buku halva längden bakom i andra spår. Ryggledaren 3 Melby Invest i andra spår 5 Perfect One. Följt av nummer 2 Love längre ner invändigt finns 7 La Prima Stella. Längre ner också nummer 10 Starstruck och 9 Older Than Bran. Ut då på den sista bort till långsidan. Vi har med 700 meter kvar där framme 4 Sahara Calais. Med 8 Killer Queen Buku som uppvaktar på utsidan. Vi har bakom dessa nummer 3 Melby Invest 5 Perfect One. Men just nu ser det ut att handla om tät duo nerifrån kön provar 10 Starstruck. Men har en bra bit fram till tät duon suger sig något närmare gör också nummer 5 Perfect One. Det är 4 Sahara Calais som leder. 4 Sahara Calais där invändigt. Utmanas av 8 Killer Queen Buku, 5 Perfect One. Längst ut kommer 10 Starstruck. Invändigt allt jämt med litet övertag 4 Sahara Calais så kommer sista biten nummer 5 Perfect One. Sista biten och det är invändigt är hårt. Ja, vi tar en korta intervju också då, såklart, med segraren utav V5-ans andra avdelning. Jonna Irri är det som tränar Sahara Calais och segern gick till Ivan i Norman. Okej, first of all, Ivan, congrats. Thank you. Okay, what do you say about the horse today? Very good that the last race was also good. I was there looking for that horse and it went very well there and I had big trust for him today. Okay, tell us about the race. Yeah, behind the car it was very easy to take the leading position and all the I had to do after that was waiting the others. Yeah, what kind of capacity do you think she have? I think she gets a lot better when she gets a couple more starts and when you start to open the ears and blinders on, so. Okay, thank you. Thank and you. Congrats. Thank you. Då ska vi ge en applåder också. Tack så mycket. Ivar i Norminen som vinner och gör det med Sahara Calais som var nöjd med sin häst idag. Och som tror också att hästen kommer att bli bättre och bättre. Och det blev dessutom bra till ledningen idag. Så pass enkelt och försökte hålla ut de övriga.
Varma applåder till vinnaren Ivari Nurminen tillsammans med Sahara Kalei.